Tjena tjena, mitt namn är Rejan och i... förlåt. Tjena tjena, mitt namn är Rejan och jag kommer med att tävla i Melodifestivalen år 2023 med min låt Haunted. Jag kommer med och sjunga en ballad som är en väldigt känslosam låt som handlar om en relation som har tagit slut. Jag började sjunga egentligen sedan jag var liten, men när jag var ungefär 11-12 år så började jag spela gitarr. Sedan för ungefär 2 år sedan så var jag med i programmet Talang. Det tog mig hela vägen till final. När jag fick veta att jag kom med i Mello så reagerade jag på ett sätt som inte går att förklara. Jag kände ingenting, jag tänkte ingenting, allting kändes så overkligt. Det här ska bli så kul och att vara med i Mello är en dröm som går i uppfyllelse, så jag hoppas att ni tycker om det. Vi känner det. Okej. Okej. Kör.